kommer att vara helt slut när han kommer tillbaka. Och jag tror att han kommer att lägga ett rejält brehänge ut här på sportmålvakan baklänges. Här kommer Rasmus Möller. Häng om han lyfter mina damer här bakom Rasmus Möller! Känning där? Nej, det hade vi inte. Det är fortfarande helt gott det luktar. Det är inga gifter i den här båten, det är miljöklassad i det. Oj, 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 oj! Det är riktigt stiligt. Rasmus Möller från Kvillinge. Mycket på Ica Maxis parkering. Det är bara frågan hur mycket kräk det är. Helt störd i huvudet. Men tack så mycket. Applåder!